Hej och välkomna allihopa till lite CSGO. Det var ett tag sedan jag spelade CS sist, så jag är inte så där jättebra, så jag har valt att träna med bottar tills vidare. Men då jag väl har kommit igång, då börjar jag köra riktiga matcher. Men vi ser hur länge jag streamar ikväll. Jag har möte 16:00 imorgon, så det är rätt fullt upp. Jag har möte hela dagen. Så, eller jag från 3 till 10 på kvällen. Men, ja, jag har dött som ni ser. Och så är det en terrorist och en antiterrorist, så ja, vi ser vem som vinner. Men som sagt, vi har vunnit 3 matcher. Som det ser ut nu så kanske vi vinner en fjärde. Men det är inte säkert. Det beror alldeles på. Men jag tror vi vinner. Om inte den där failar hela allt, men vi vann. Det är ju positivt, så let's go! Se vad jag har råd med. Jag hade råd med mina favoritgrejer. Som ni ser laggar det inte alls lika mycket som på Roblox. Så jag vet inte om jag ska... Ja, det laggar lite grann, men... Så jag vet inte om jag ska kanske sluta spela Roblox en stund. Kanske spela och lägger ut med några kompisar, men... Inte något mycket mer än så. Resten av streamingen kommer jag lägga ut på... Antingen CS eller The Hunter. Men vi ser. Helvete! Där var det folk. Jag skulle nog ha varit lite mer uppmärksam på det där. Det var dumt gjort. Ja. Det verkar inte gå som våran match nu. Han där kan inte sikta heller. Han kommer att dö. Men han står ju där, din idiot. Sikta. Ja. Tyvärr förlorade vi den här matchen, men när jag väl har kommit in i spelet då bör det gå bra. För det är alltid början som är trölig. Nu gäller det att inte jag dör här, för då har jag en jävla skitpistol. Ska jag ta den här vägen den här gången. Come on guys, let's win that. Headshot. Som det ser ut nu går det väldigt bra för mig. Den här pistolen är lite speciell, för vänsterklickar du skjuter så här och håller in höger skjuten bättre. Den skjuter dödligare skott. Ska vi se vars sista terroristen är.
Som det ser ut för mig nu börjar jag komma in i det här. Och vi vann. Nice. Men som sagt, första gångerna jag inte spelat, då brukar det gå åt rena helvetet. Så byter vi, vad fan? En död. Två döda. Jag dog. Tack vare tre stycken. Men skjut då! Jävla bög. Jag sa du skitsniper. Du kommer att dö din idiot. Ja, det kanske blir lite mer snack i spelen när jag kör CS. En Roblox, för Roblox vet du fan, det är inte ens kul längre. Jag har perioder där jag spelar antingen CS, såna game, dog, eller Roblox. Just nu har jag ingen Roblox-period. Jag har snarare en Steam-period. Fan, den där fegisen då. Vi vann! Men ta bort då. Du missar ju fan din jävla noob. Fan, sämst på att kasta granater.
Var fan är han? Här är han inte. Står han och campar någonstans. Han står där. Yeah! Det ser jävligt bra ut. Så jag kör väl bara det här. Och sen... slutar jag väl. Men förhoppningsvis lär väl... detta blir bra. Som det är någon här. Helvete, alla är här. Helvete, där stod det någon. I need help, guys. Yep. Nej, fel vapen. Första gången jag dö på länge faktiskt. Men... fan! Jag fick just en jättekonstig snap. Jag känner inte personen. Vänta, jag kan ta det här. Vi ser väl om jag dör eller... jag har 4000 kronor. Nu var det tomt. Nej, då var det då inte alls. Ja, jag fick en jättekonstig snap från någon tjej. Hon skrev: Lukas, du är min bästa vän. Är jag? Skrev jag. Men det finns några saker
fu inte vet om. Vad då? Frågetecken. Alltså, det var jättekonstigt, snabbt. Jag vet som sagt inte ens vem personen är. Det var ju lite... lite konstigt. Där står det en bot. Det går väldigt bra för mig nu. Men det är bäst av 30, så det är lite... kan bli ett långt avsnitt. Men det gör väl ingenting. Inte för att jag vet att hälften inte kommer att titta på dem, men... fan, jag dog. Va? Jag fick ditt svar varför jag lånade ditt läppstift. Va? Jag använder inte ens läppstift. Alltså, jag fattar inte. Vi har totalt kört 14 matcher. Så den här matchen så är det hälften. Okej. Fy fan vad konstigt. Snap. Thank you.
Helvete, jag har inga skott. Hon är fett skum. Alltså, ja. Alltså... What? Alltså, det här måste ju vara ett skämt. Ärligt talat, hon skrev och frågade. Eller hon skrev. För vi kan bli älskare. IST istället. What the fuck? Jag fattar nada av det här. Jag dog. Nu går det dåligt för mig igen. Jag är inte koncentrerad. Okej. What the fuck? Jag fick en jättekonstig fråga. Eller fick en förvånande fråga. En gammal kompis. Eller en jag inte känner. Men det här får faktiskt vara allt för den här videon. Tack och hej, leverpastej. Och glöm förresten inte att prenumerera och likea denna video. Ha det!